första teckningen. Tar Janne Kokkanen hem. Utlandsmannen Jonas Nettson. Pettersson. Spelar smart här och det är en jättefin styrning och mycket god möjlighet för Henrik Borgström. Pettersson i nästa skottläge. Men istället så tappar HV-spelare två stycken långt ner i offensiv zon. Wernbloom utmanar, tittar och skjuter. Bort! Lukas Wernbloom svetsar in 1-0 för Malmö. Ur i stort sett ingen vinkel alls hittar han luckan bakom Johnny Ortio. 0-1, 2-24. Har spelat. Här kommer Jakob Galvas. Pajuniemi. Det klingar i stolpen i hela Småland. Det där skottet från Lauri Pajuniemi och nära 2-0 för Malmö. Wahlberg, det var många HV-spelare i närheten av pucken där i ett byte. Bra spelat för Persson! Och vilken möjlighet! Två Malmö-spelare. Det blir honom en övermäktig uppgift. Mer från bortalaget Olas Mattsson. Styrning på pucken bort! Är det Thomas Berg-Poulsen som nätar för ett andra Malmö-mål i Jönköping? 10.08 på klockan. Det står 0-2. En offensiv del. Olas Mattsson. Här är von Barnekow. Inför Rostal. Och jag kan inte mota den. Kim Rostal nätar. Malmö gör 3-0. Det buvisslas in i Husqvarnagarden. Krisen är avgrundsdjup för HV71. Dan Lauritsen och så pucken för Malmö och Carl Persson. Oj, oj, oj! Det är 4-0 när Carl Persson äter! Och vad händer i Jönköping? Vad händer, Thomas Montén? Har du jobbet kvar till nästa match? Det är 4-0 för Malmö efter 15-06. Olofsson har med sig Forsberg och Berg-Poulsen. Och här är Mattias Lassen. Och den styrs i mål där borta. Kristoffer Forsberg gör 5-0 för Malmö efter 14 minuter. Kan så tickar det upp 5-0 Malmö. Här kan det komma ännu mer. Kokkanen. Oj, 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 oj. Det är 6-0 nu. Janne Kokkanen. Oj, det var 8 sekunder sen nu mellan femman och sexan. Och övertro på sig själv och saknar struktur i försvarsspelet. Okej, så Thomas Montén har gjort sitt som HV-tränare. Det är du. Oj, och vilken passning och ytterligare ett mål när Anton Wahlberg gör 7-0. Alltså det är en passning från en HV-spelare. Ja. Det är 7-0 för Malmö. Inte fick träff på pucken. HV-spelare som är liggande, så kommer avslutet för ett 8:e Malmö-mål ikväll. Lauri Pajuniemi gör 8-0 Malmö. Jättebra powerplay-spel från Malmö, hur man spelar runt pucken. Lyssnar Sanny på ljudet härifrån bara.